Hej och välkomna till Jonken denna veckan. Idag är det vi som är programledare. Jag, Jonas och jag är Adam. Och nu tycker jag att vi länkar över till Gissa Lärare! Jonken är här! Och nu länkar vi över till Pärs, Knep och Knopp! Hej och välkomna till Pärs, Knep och Knopp den här veckan. Veckans gåta är: hur många gånger kan man kasta samma boll? Svaret hittar ni som alltid på Pärs, Knep och Knopp. Och nu är det dags för DJ, inte skunken, inte munken, inte unken, utan onken! Hej och välkomna DJ Onken den här veckan. Förra veckan var det ingen rätt svar. Den här veckan vill jag veta vad den här heter. Och den här gången bara artisten. Sätt på! Gissa på! Hej då! Och nu länkar vi över till Gissa Flaggan! Förra veckan vann Rania i 2B och svaret var Turkiet, men den här veckan undrar vi vad den här flaggan heter. Nu länkar vi över till Jonas favoritsida, kärlekssidan. Över till kärlekssidan. Hej och välkomna till kärlekssidan den här veckan. Vi får många trevliga mejl. Fortsätt gärna skicka in. Nästa vecka blir det överraskning på kärlekssidan. Hej! Idag ska jag pröva två stycken bollar. En boll jag hittar på marken och klass 4Bs klassboll. Jag ska pröva hur skön den är med att skjuta, hur lätt den är att skinta med och hur bra man kan skjutsa. Så, ska vi börja. Vi börjar med att testa om den är skön eller oskön att få på sig. Börja. Nu är det klass 4 baseball. Nu ska vi pröva i högt och studsa. Vi börjar med klass 4 baseball. Släpp den från min håll. Det var ingen dålig studs precis. Sen så tar vi bollen vita på gatan. Där ser man ju vilka som är bäst. Nu är det jag som ska testa lite och William finns. Nu ska vi testa hur bra de är att spela med. Vi börjar med bollen vita på marken. Vad tycker du, Agnes? Det gick bra. Okej. Tar vi den andra. Klart, 4 bs boll. Det gick bra, skjutsaren. Okej. Nu ska vi avgöra vilka som har bäst. Vem? Den klass 4 baseball. Klass 4 baseball. Den var skön att få på sig. Skön att få på sig, ja. Och den hade bra studs. Bra studs. Och var väldigt skön att spela med. Jag ger den 4 av 5. Bollen vita på marken. Den var nog inte så skön att få på sig. Men inte bra studs heller. Men lagom bra att spela med. Jag ger bollen 2 av 5. Där har ni resultatet. Nu är det slut för idag. Nu är det slut för idag. Det var dagen i fotboll, så mycket vi gjort, men nu är det slut för idag. Redan? Ja.